Hallå där! Vinnare hittar vi i Örebro. Ja, alltså inte här uppe utan nere på marken såklart. Så haka på så överraskar vi några. Nej, men är du här? Ja, men är jag här? Men gud! Gud, vad har du med dig för jag något? Har med mig guldkuvert. Jag ser det. Du ska få ta tag och dra här. Men gud! Sammanlagt har du vunnit drygt 157 000 men kronor. Men gud! Jag är helt skakig. Tack så jättemycket. Nej men hej Ingela! Hej. Du ska få ta tag och dra så ska vi se vad det står på din oj. Kuvert. Härligt! Ja. Dryga 105 000 kronor. Oj! Jättegrattis! Hej Marika! Åh, herregud! 52 632 kronor. Vad tror du de kommer användas till då? Förhoppningsvis en snöskoter. Ja, vad bra! Och är det nu så att du inte bara vill åka snöskoter så ska du här få en bil. Den här som är här ute, Marika, det är en Volvo V90 D3 värd 396 400 kronor och den är din. Jag såg det när jag kom här. Ja, jag såg det. Man blir mållös. Ja, det är ju sånt där som bara händer andra. Men den här gången var det jag som drog högsta vinst. Det var allt härifrån Örebro. Jag har faktiskt inte hittat ägaren till det här guldkuvertet än. Så medan jag fortsätter leta så ska ni få skickas tillbaka till studion och Rickard. Hej då!